Så, vad skulle vara en vettig tid tycker min gode herre? Jag ska bara markera B3 som målpunkt först också. Eller måste B1... B2 var det som var första målet. Okej, behöver jag markera B1 som målpunkt också eller räcker det med att bara B3 är det? Det är bara B3, eller B2 menar Okej, jag. B2. B2. Markerar vi B2 som målpunkt och sen så ut. Yes. Och sen så tid Och så. och in. Ja, tar du 08.15 så tar jag 08.15.30 som tid då. 08.15 på B2. 0, 8, 1, 5, 0, 0, B2. Och sen så 0.85 fart. Ja. 0, 8, 5. Behöver jag skriva nollorna då också? Nej, det verkar funka ändå. Och då trycker jag på B2 igen. Det är B1, för det är från B1 som du ska ha den farten. Yes, från B1, check. Och sen så ut. Och då får jag en nedräkning på 3, 1, 5. Ja, det är precis 30 sekunder före mig. Gott, men då fungerar det som det skall. Men då kan jag lika gärna börja taxa för 3 minuter, det är inte så lång Ja, tid nej, i... nej, nej. Nu ska jag bara komma ihåg att ställa om till beredskap. Sådär, beredskap. Och sen så rör vi på Baltic Blue så fort som jag har säkrat min Tracker igen. Sådär. Jag tar alltid av sen som för när jag lirar Squadrons, nämligen Squadrons stödjer inte Tracker och det stör skiten ur mig. Ja, det är lite kast för ett simulatorspel. Framförallt då det stödjer head tracking i VR. Ja. Jag har börjat spela en hel del support i det spelet också. Det är väldigt kul, därför att med support så kan man... Alltså det är en sak att få 30 kills som Interceptor. Då är man ett irritationsmoment, men du är inte hatad förrän du liksom fortsätter att hela och skölda den där Y-vingen som bombar sönder hela deras flotta. Tjur och taxar för övrigt. Ja, jag ser det. Ja, jag ser också det. Röda, blåa, röda, blåa, röda, blåa. Det här är som flumvänstergrejen. Precis. Moderaten och marxisten ska ut och fightas. Det är faktiskt inte vad flumvänster handlar om, utan det är en reklamfilm som Miljöpartiet gjorde i början av 80-talet som ser ut som verkligen är liksom... vad den egentligen säger det är vi i Miljöpartiet, vi går på droger. Och då handlar det om... Det finns liksom en karikatyr på Carl Bildt som sjunger flumvänster, flumvänster! Den är fantastisk. Jag tror till och med jag har citerat den vid tidigare tillfällen, men det är bara för att jag älskar att citera den. Den är citeringsvärd i alla dess former. Jag ser att farbror där bakom har tagit lite av vodkan. Jag tänkte jag skulle köra sån här däckuppvärmning som alla racingbilar gör. Sen slog det mig att jag har sönder landningsställen om jag gör så. Sannerligen. Jag såg ju när vi körde tävlingen så såg jag ju Vision taxa förbi ut på mot taxibanan, taxade förbi på plattan och så gjorde han någonting så att flygplanet krängde kraftigt fram och tillbaka. Vill du höra vad jag har för trick för att hindra det där? Ja. Jag har ju inte pedaler, utan jag använder mitt tangentbord för roder och bromsar. Så jag trycker, istället för att hålla in eller någonting annat dumt, så trycker jag liksom tapp, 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 tapp. Och det fungerar jättebra. Ja, det verkar ju Men stabilt i alla fall. då ställer jag mig... Ja, jag har redan minustid här, konstigt nog. Ja, det ser jag. Då ligger 10 sekunder efter. Men du ska se att du kan köra igen det. Ja, utan det problem. lär jag ju göra på starten, så det... Ja, och det är bara som sagt var, följ fenan så Nav behöver du inte och bry full dig. gas. Och sen så ska jag också försöka ta mig åt den där lilla progressbaren som du tipsade om gällande Det är ju inte jättemycket, rotation. man kan ju kolla på hastighetsmätaren också, men...
Jag har alltid, jag brukar gå lite på känsla, men det är alltid bra att få liksom en fingervisning om inte annat. Ja, men eller hur? Så, shooter är i luften. Ja, jag ligger också ställ minus 10. Är uppe. Jag ligger plus nu, så jag går ner till zon 1. Så får vi se vad fenan säger när fenan väl... Ja, nu har fenan dykt upp. Så fort jag ligger någorlunda rakt på brytpunkt 1 så kan vi se vad den allsmäktige fenan säger. Fenan går lite uppåt. Så, nu går fenan ännu mer uppåt. Och där är fenan i rätt position. Jag går max släckt. Och det är så, när du kommer till nästa brytpunkt, då kommer du se att fenan halkar ner igen, för det är där vi har programmerat in en hastighetsökning. Och den räknar ju med en momentan acceleration, alltså att du accelererar upp direkt. Yes. Och så funkar det ju inte liksom, så att då får du accelerera upp så fort du kan liksom, för att du ska få så nära den inställda hastigheten som möjligt. Som... Yes. Fenan ligger nog hovrar lite över planet, så jag ligger 8 sekunder före enligt den här. Ja, jag ligger 9 sekunder före, men det är ju spelningen då. Det är ju tiden på målet som är viktig, men ligger fenan lite över så kan man dra ner, och så kan man ju alltid se att titta så att tiden går jo, men åt rätt håll. Man kan ju titta lite på fenan och så kan man glansa ner och så kan man se detaljerna liksom, för att veta, för det ligger man 20 sekunder före, ja men då kanske man vill bromsa ner lite liksom. Men grejen är att du, så länge fenan ligger exakt rätt, så behöver du inte bromsa egentligen. Därför att när du är framme vid brytpunkten så ligger du i rätt tid. Och det är ju det som betyder någonting. Ja. Alltså om du tänker att du ska göra en julgransflygning och så ska du vara i Stockholm, Uppsala och Södertälje en viss tid. Men det spelar ingen roll vilken tid du är. Ja, för nu verkar fenan tycka att jag ligger för snabbt. Så. Ja, den kommer ju, i och med att varken du eller jag är speciellt duktiga på att hålla exakt hastighet med gasreglaget, så kommer den ju vandra uppåt och neråt, och man får ge lite gas ibland när den har halkat ner, och så har man gett för mycket gas, man drar av lite och sådär. Så jag är nöjd om jag klarar mig inom det där 20 sekunders intervallet vid det här laget i alla fall. Och får en relativt vettig tidsuppfattning från. Men som sagt, vi får ju se. Jag ska också... Ja, jag ligger på 0,65, så det är rätt långt under liksom... Ja, men du har inte passerat brytpunkt 1 än, va? Nej, det har jag inte. Nej, då ska vi ligga på... Jag rapporterar in då jag gör det. Jag kommer inte ihåg om det var 0,4 eller 0,5 som vi hade inplanerat. Jag ligger på 0,52 i alla fall. Ligger lite för fort. För min tidshållning. Men huvudsaken är att vi är på målet exakt tid. Yes. Det kommer ju bli fascinerande att se ÖB:s yxa faktiskt. Och bombeställningarna för planbombning är de vi redan har. Om jag fattat det hela rätt. Ja, 200 meter ska höjden vara. 200 meter, check. Då går jag ner på 200 meter F. Det var faktiskt en av de sakerna jag gjorde rätt under tävlingen. Det var att jag kollade QFI. Mm. Det gjorde jag också, men jag tror jag ställde in den fel ändå. Jag hade lite problem med siffror, upptäckte jag på min omgång. Check. Shooter kommer in över brytpunkt 1. Och när fällningsikonen för fällning. Det är den här sjunkande raden. Problemet för mig var att jag tyckte den raden var liksom... Nej, alltså du ska fälla när de här vingarna blinkar. Okej, nu ligger fenan rätt, så då... Så de ska blinka... Vingarna blinkar. Ja, precis. Och då menar du vingarna som ligger nedanför, inte på de på planet, eller? Jo.
Jo, på planet. Okej, okay, bra. Fast planet syns ju inte då, utan du har bara pricken. Och sen så kommer de här vingarna börja blinka fram. Så du har en prick och så vingar bredvid som blinkar. Okej. Okay. Och sen så har du... Jag ligger fortfarande lite före tydligen. Så. De kommer inte synas, utan de kommer liksom komma fram och så blinka. Det är bara att dra av farten. Jag gör det. Bry dig inte om klockan, alltså den displayen. Bara bry dig om fenan. Är den lite för snabb så är den för högt, så är den för snabb. Och... Yes, det är just det jag försöker liksom pränta in i mitt huvud just nu. Att om fenan är för högt är den för snabb. Och inte för långsam. Liksom det är... Precis. Så jag tror att jag ska dra av... Den ska inte vara för långsam heller. Nej, men jag just nu... Just nu så... kan det vara... Alltså... Det är enklare att ta igen den sista minuten genom att gasa än att genom att... Yes, men då ligger jag rätt. Jag spelar in allt det här sen, så laddar jag upp som olistad så kan det gå igenom ifall jag skulle göra någonting fel. Inte för att jag tänker göra det, men... och sen så har vi ungefär 50 dit. Svårare att när man går över till attack sen försvinner ju det här. Ja, precis. Så det är ju bra att ha trimmat in tills dess. Så nu ligger jag på Mach 7,1. Väldigt långsamt acceleration. 25 minuter före, men fenan ligger på topp. Så då hoppas vi på att fenan fortsätter göra det. Ja, håller du bara fenan där, ska du säga att även om du nu kör långsammare än vad planerat, så är det för att du var för snabb innan. Så då får du hålla en lägre hastighet för att komma i tid. Ja, men precis. Så jag är ju lite av max-släkt-typen när det kommer till Viggen. Så. Men vem är inte det? Ja, nej, men det är därför vi har botas, liksom, för att vi ska kunna dra den här spaken fram och tillbaka hela tiden. Alltså när jag köpte Viggen, då hade jag bara en gammal Microsoft Sidewinder. Och den, alltså jag insåg att jag tycker det här är skitkul, men jag kan fan inte flyga med den här spaken. Så jag köpte ju min Hotas mindre än en vecka efter att jag hade köpt AIS-37 Viggen. Och det var intressant nog så att jag förväntade mig helt att jag skulle köpa AIS-37 Viggen, flyga några gånger och sen så ledsna. Shooter har visuellt på kommunistisk jävla rök. Klockan 12 ligger lite före enligt Fena. Går ner till 200 meter och avståndet är lite närmare än vad jag väntade mig, men ja. Ja, det är det. Man får sitta och lira med spaken hela tiden. Jag menar, fenan, särskilt här när det är en sån här liksom jobbig mellanfart som Mach 0,85 då, eller typ... Jag sitter och tänder och släcker efter brännkammaren hela tiden här. Det behöver inte jag göra. Jag har hittat en fart som passar perfekt. Nu så ska den där lilla... De sjunkande vingarna blinka när jag ska fälla, alltså. Först ska du ju få in målet på din lilla riktpunkt. Så, och när målet är på din riktpunkt så håller du in säkringen. Och så jag tror att det där blev en för tidig fällning, men för jag fick aldrig in någon ordentlig rikt. Ja, det där blev på tok för tidigt. Jag fick aldrig in någon riktpunkt, utan jag fick det enda jag fick som jag såg. Liksom ett par sjunkande... Ja, det var inte bombningen som var övningstillfället här, så det tar vi en annan. Jag låg rätt i tid i alla fall. Det var det som räknades för just idag. Så. Dessutom, i det här vädret skulle vi inte använt den metoden i alla fall. Liksom. Fan, märkligt. Ja, jag fick... Jag går mot B3. Hur gick det med din bombrunda?
Jag fick inte upp någon fällningsindikator överhuvudtaget. Jag vet inte vad som är fel. Då kanske inte jag heller fick det. Du får kolla senare helt enkelt. Ja. Kör du gå mot B3? Ja, du kan ju gå direkt mot B4 om du vill. För det är det som är... Yes. Jag håller den här farten. Den var rätt bekväm faktiskt. Och då måste man gå in på aktpost väl... Ja, men det är inte så direkt så att det är ett problem. Nej, jag bara kommenterade mig själv för jag fick inte fram B4. Alltså det intressanta är att när man väl förstår Viggens logik så är den logisk. Det är bara det att förstå den, det är att bli flintskallig. Ja, men det är det. Alltså, vi är så vana vid de amerikanska flygplan, de fungerar lite tvärtom ofta. Fast det konstiga är ju, det borde ju inte vara, för både du och jag lärde oss flyga i DCS i Viggen. Ja, men jag har ju flugit en massa andra så här spel innan, så man har ju inkört på det amerikanska tänket på något vis. QFE för Farp Adam är 1000.3. Okej, typ samma. Ja, typ samma för den, men det kan ändå vara värt att hålla i åtanke. Jag tror att jag ligger på en vettig vektor rakt in nu faktiskt. Så jag kommer ta rakt in vektorn. Ja, du kan ju göra en break över och sen så ställa just om nu till... Just nu vill jag inte komplicera landningen mer än nödvändigt. Jag vill bara ta en... ordentlig rakt in landning. Så. Gör du det och så ställ in till landningsläget innan bara så att kan du göra när som helst i och för sig. För du får ju fortfarande navigationshjälp. Nu tycker den här att jag är för snabb. Så då får jag helt enkelt sänka farten. Du ska ligga runt, den vill väl ha det till ungefär 550 km i timmen. Och sen så ja, vi ligger aningen över det, ja. Sen kommer den vilja få dig att sänka hastigheten ytterligare när du tagit ut ställen. Så ta inte ut ställen för tidigt, liksom, för då... Nej, jag förlitar mig på luftbromsarna just nu och en minskad thrust, så. Nej, men jag hade tänkt att efter... Om jag sätter den här landningen, då startar jag helt enkelt. Så kör jag en touch and go... Eller inte en touch and go, men då startar jag igen och så prövar jag med break efteråt, helt enkelt. Ja. Yeah. 25 bort. Jag behöver fortfarande dra av lite på farten. Jag får inte visuellt på farpen heller för den delen. Kanske jag inte borde ha dock. Ja, det är lite svårt att se. Den ligger liksom precis innan stan där. Yes. Då kanske jag inte kommer in... Nej, jag kommer inte riktigt in helt. Nej, Nu ser jag nog vart den är någonstans, tror jag. Ja, jag ser den. Banan är ju 09, så du ska ju egentligen ha en kurs rakt 90 grader. Ja, jag ser farpen, så jag kommer göra en liten sväng åt det här hållet. Ja, jag kommer att flyga över den på 550 meters höjd. Men det är perfekt, då får vi lite separation i landningen också. Nu tycker den jag går för långsamt, så då får vi öka farten lite. Det är alltid trevligt när man lyckas sakta in ett plan och sen så upptäcker att man håller på att falla som en tegelsten, eller hur? Ja, precis. Ja, men det är ju det. Den har ju, deltan, ju mer anfallsvinkel du har, desto mer luftbroms agerar ju flygplanet. Så att man får inte vara rädd för att liksom gasa. Rädda en landning med efterbrännkammare gör man ju titt som tätt, liksom. Det känns ju helt stort. Helt udda att dra i efterbrännkammaren när man ska landa. Fast det har jag lärt mig att det ska man aldrig vara rädd för med Viggen. Därför att just den här instinktiva grejen att dra på gasen för att få igång reversatorn är ju en grej också.
Shooter, ställ ut. Fokuserar på... eller vänta, jag är på väg... Nej, jag är inte på väg in mot fel bas. Jag var lite orolig där ett tag. Ja, Airflex på medvind. Och pricken ska ligga i flygplanskroppen om jag fattade det hela rätt. Ja, precis. Och där du ska placera... Du ska helst flyga så att den ligger på banänden där du ska landa. Okay. Så då får du rätt glide slope. Jag menar, och det betyder att ligger den för högt, då ska du egentligen dyka lite mer. Och ligger den för lågt, då ska du liksom... Yes, jag behöver nog applicera lite efterbränningskammar här. Så, som sagt, rädda med efterbränningskammar var det. Jag tror att jag kommer landa för tungt den här gången också. Vi boostar lite med sådär. Lite bättre glide slope. Vi får se helt enkelt. För tidigt, men... på tok för tidigt. Men jag är på marken i alla fall. Överlevde du då? Ja, du hör mig inte svära, eller hur? Nej. Bra, då överlevde jag. Jag har övervägt förresten att föreslå för herr Flax att helikopterflottiljen ska helt enkelt införa samma regel om helikopter 4 som redan finns om Viggen. De får bara snacka helikopter 4 efter 16.00. Dessutom så vore ju det ännu roligare med just helikopter 4 av uppenbara skäl. Ja, precis. Ja, helikopter 16 också. Det är double whammy. Bara för det så måste jag nästan författa tweeten direkt efter den här flygen. Eller medan de håller på att tanka om planet. Jag ska överväga att ta bort balkarna också. Jag har lite grönare hjul än vad som är normalt. Men i övrigt så har Baltic Blue klarat prövningen rätt. Okej. Nej, men så jag insåg faktiskt att det var bra att du nämnde det där med att jag behövde att man... Eller rätt sagt påminde mig om att man kan rädda en landning med efterbränningskammaren. För att det var precis det jag gjorde. Annars hade jag satt ner i gräset på lite för... Det är förresten väldigt underhållande att jag valde... Säve hade väl aldrig Viggenplan, eller? Jag vet inte. Jag tror inte det. De la väl ner på Drakentiden, va? Jag tror inte. De hade väl handtur och sånt. Nej, men anledningen till att jag... Av de plan som är målade så har vi båda valt de plan som ligger på flottiljerna närmast oss. Jag valde Petter Blå i mitt fall och Niklas Röd i ditt fall. The show must go on. fast färgerna röd och blå är ju vanliga divisionsfärger. Ja, ja, men ändå. Jag tror det finns 5 divisionsfärger. Det är liksom blå, röd, gul, svart, vit och så vidare. Men inte grön. Och det är det som är det roliga. Det finns inte grönt som divisionsfärg. Fast det är ju avsiktligt från vår sida. Vi valde en flottilj som aldrig flugit Viggen. Och vi valde grön därför att det aldrig har varit en divisionsfärg. För på det viset kan vi liksom inte irritera någon. Jag tar bara bort balkarna. Fan, när jag skapade det här uppdraget och testade så testade jag att parkera längst bort och jag testade att parkera närmast och jag testade att liksom parkera mellan tankbilarna för att se att man kunde göra det med ett flygplan bredvid utan att slå sönder någonting. Men jag testade aldrig att parkera med ett
en tankbil på min vänstra sida. Så när jag skulle göra det, när jag kom in här och det var nästan fullt liksom, då var det skitsvårt att ha tankbilen på den högra sidan. Det var lätt, men på vänstra sidan, det var svårt. Kvitteras. Jag har fått min rearming i alla fall, så jag har bara balkarna kvar. Jag skippade bränsle för jag hade 90% kvar liksom. Och nu får vi se. Jag trodde jag hade nödfällt mina bomber så jag skulle landa ett lätt flygplan, men det gjorde jag tydligen inte. Jag taxar ut till startbanan. Ja. Jag följer efter. Även en lite mysflygning är alltid trevligt. Ja, men alltså, jag tror det här. Nu. Alltså, det kan jag för övrigt säga angående diskussionen vi hade i eftermiddags. Och det är att DCS är jävligt trevlig diversion för mig också. Du testa tidshållning så är det ju bara att ta vilken brytpunkt som helst och bara typ knappa in någon tid liksom och sen så flyga på den. Jag har inte testat vad som händer om man knappar in en oresonlig tid, men det tar ju inte mer än 15 minuter att flyga till, ens 10 minuter att flyga till någon av brytpunkterna där vi hade Maverick eller Arak liksom. Ja. Så att i värsta fall kan man alltid skapa en ny fågel som står på farpen också. Nej, det kan man inte. Det är ju inte en flygplats. Nej. Alltså, när ska Heathblur bara lägga till en start on ground för Viggen? Det kan inte vara en svår grej för dem att lägga till. Ja, men alltså, Harrien har den! Det hade ju varit hur lätt som helst annars att lägga till en sån här, en platta som man sätter bredvid en väg. Och då blir det en spawn point, oavsett flygplan. Det blir en spawn point och det blir en... Alltså jag skulle kunna tänka mig så här. Man sätter ut en enhet. Typ bara, du vet, en markör som är... Det här är ett vägbasområde. Sen drar man ett streck längs den väg som man vill ha en vägbas. Då blir den lite bredare. Och sen placerar man ut de här plattorna och då får man dem ett nummer liksom. Om jag inte har skapat en tråd på DCS forum med allt det här innan kvällen är slut, påminner mig. För det finns fler, liksom bara road base suggestions. Så skriver man ner allt det där. Okej, vad tror du är oddsen att jag lyckades knäcka något av, eller inte knäcka, men göra så att något av ställen nu är obrukbart? Jag tror att ditt vänstra ställ är kast. Okej, vi får se. Shooter drar iväg. Vet du vad det är? Luckan hänger ner där nämligen. Ah, vi får se. Om skadan är tillräckligt illa för att... Jag gillar verkligen förresten hur våggrafiken på kanaderna ser ut när... Japp. Du hade rätt. Vänsterställ är indeed cast. Sen vet jag inte om det hände i landningen eller om jag var för brutal med att taxa. Men antagligen, jag skulle gissa landningen. Men då tar jag ut lite avstånd. Sen så kommer jag in över basen och så kör jag en break. In på medvind. Ja. Eller för sig, jag ligger rätt bra i medvind här faktiskt. Så. Jag tror jag gör så att jag landar direkt helt enkelt. Yes. Så jag kör inte en extra sväng så att säga. Så, kör du på medvind. Sen så påmindes jag också om en annan grej jag brukade göra i kampanjerna när jag landade.
det är faktiskt att trimma ner nosen innan landning. Jag vet inte om det är rätt sak att göra, men det hjälper liksom med den där hårda sättningen. För jag tittade på några av mina gamla filmer och då trimmar jag uppenbarligen ner nosen innan jag ska landa. Shooter, ställ ut, svänger in för final. Jag är för lat för att hålla på och trimma och sådär, men... Alltså, har man en warthog-sticka så är det inte direkt något problem. Jag brukar alltid när den är otrimmad slår jag på autopiloten några sekunder så autotrimmar den. Det visste jag faktiskt inte. Jag visste inte att autopiloten autotrimmade. Har jag sagt det att jag är lat förresten? kan autopiloten flyga åt mig så får autopiloten flyga åt mig. Det var faktiskt en grej i Strike Fighters. Om du slog på autopiloten i Strike Fighters, då blev ditt plan som ett AI-plan. Så då kunde den liksom slåss åt dig, den flög längs brytpunkterna åt dig. Och den kunde starta åt dig och den kunde landa åt dig. Allt kunde den göra åt dig, förutom att den inte var så bra på själva delen med att slåss då. Så lite högre fart behöver vi här. Och så reversator handle. Här lär bli en mjukare landning. Och reversering. Sen så finns det alltid också den där lilla fina perioden då man är jätterädd att reversatorn helt plötsligt ska ha gått sönder också. Nej då, jag är ner på marken igen. Jag taxar till plattan. Och sen så återgår jag till att skapa mina kartor. Gör så. Jag kan skicka dig uppdrag 1 briefingen förresten. Om jag inte redan gjort det så kan du få läsa själv om du tycker att den innehåller den informationen spelare kan behöva veta. Det borde inte ta några minuter att läsa igenom den. Men jag kommer som sagt fixa navigeringskartor som visar målområdet och vart brytpunkterna ligger. Inte mer än så. Därför att jag vet inte hur jag ska göra det utan att det blir för klottrigt också. Liksom folk kommer inte kunna ha PDF-filer utan de får lite förlita sig på det de har i simulatorn. Det är för övrigt också en funktion jag verkligen skulle vilja ha. Och det är att nu tappade jag tråden helt och hållet där. Jag kommer inte ihåg vad det var jag pratade om. PDF-filer var det. Just det, PDF-filer. Möjligheten att ladda upp en högupplöst bildfil i briefingen. Så att när folk klickar på den så ska de få upp "Do you want to view this larger?" liksom. Ja, precis. Man får någon typ av helskärmsbriefing eller något sånt där. Man kan lägga in mission-specifika såna här kneeboard-bilder också. Yes, men det, alltså saken är den, jag vill att folk ska använda JF-17s navigeringssystem. Det ska liksom vara en grej för att flyga det här, i den här kampanjen. Så jag blir, men det kan vara bra med liksom andra såna här nötter, menar jag, typ. Optimala om man gör Viggen-kampanj borde vara att skriv takt in 9 B2. Jo, men Wrath of Thunder gör det. Wrath of Thunder har sånt. Yes, jag står snett parkerad, men jag står i alla fall parkerad i alla fall.
Så tack för en kort och trevlig mysflygning i alla fall. Så jag fick, ja, i alla fall, jag fick i alla fall tidsaspekten rätt och du fick inte iväg dina bomber, så då känner jag mig lite bättre på den punkten. Ja, jag får gå back to school där och se vad fan det var fel. Roligt att när jag det är andra gången dessutom. Ja, men jag vet inte fan. Roligt att när jag testflög detta så fick jag liksom sitter Pia-flickan här och tjuvlyssnar också. Ja, det gör hon säkert.